Det är ju en snackpåse där vi kan leverera på de här sakerna vi ska göra. Det är liksom, det är simple as that. Vi har en plan, vi vet precis vad vi vill göra långsiktigt. Vi har skapat finansiella möjligheter för att göra det genom nyemissioner. Eller genom att minska skuldbördan. Vi har ett mandat från styrelsen att investera med pengarna. Vi har väldigt, väldigt duktiga och begåvade människor som sitter och verkställer de här planerna nu. Så att vi vet vad vi vill göra. Jag har ett stort förtroende i det. Men sen är det upp till marknaden att ett, ha den långsiktigheten som vi då ser framför oss. För vi är väldigt långa i den här omställningen. Och sen så ha tro på att vi också lyckas göra det här. Det är det det handlar om. Tror man på det så, ja, då kan ju vara som helst ända. Tror man inte på det så kan man göra något annat. Något är populärt att titta på som vanlig aktiesparare, det är också vd:s intresse i bolaget. Vi har den så kallade pilotskolan där vd går och köper mycket aktier. Hur ser det ut med det egna aktieinnehavet i Eniro? Jag har 110 000 aktier i Eniro. Jag såg för någon sån här sammanställning att det gör mig till någonting 150 med största aktieägaren. Vad vill du ha för bas? 10 000. Så att, ja, jag vet inte om det är mycket eller lite, om det är bra eller dåligt. Men jag, det är i alla fall vad det är, så att säga. Jag köpte dem före nyemissionen och jag har varit med i nyemissionen och tagit min andel av den. Och under senaste året så har du inte gjort några större transaktioner. Du köpte 10 000 aktier. Jag köpte 100 000 dagen efter jag började. Och sen så köpte jag 10 000 aktier dagen efter kapitalmarknadsdagen. Sen resonerar jag så att det händer så mycket saker. Jag har sån enorm insikt och kunskap i det vi gör och vi tänker göra. Så att det är svårt att hitta ett läge där jag själv känner att jag köper utan att sitta på mycket, mycket, mycket kunskap. Det är ju den kunskapen jag försöker suga ut ur dig så att ni kan bjuda alla andra på det. Men jag är ganska, det är för mig ett stort innehav. Det är mycket pengar. Jag köpte den för 34 kronor och sen har jag lagt på 15 kronor per aktie i emissionen också. Så att det är mycket pengar för mig. Det är ett jättestort åtagande. Ja. Jesper, vi önskar dig lycka till i det framtida arbetet med Eniro. Och så får vi se vad framtiden har att utvisa när det gäller aktiekursen. Stort tack för att du har presenterat mig.